Jag sätter grävet snyggt. Jaha, ja, det är någon... Snyggt dike. Det var inte riktigt standard spakar det här är. Det är en norsk variant. Bolyft. Det här blir någonting på YouTube det. Är det någon styrka i dem? Ja, så jävla stark. Gärna. Nej, jag vet inte. Får du svänga själv eller? Ja. Jag ser styrkan. Men. Det är med skopa då. Skulle vi lugna den Nej, men... Paja grejerna. Du ska köpa... Du ska break it to buy it. Break it to buy it. Vad var det på vanligt på?